Jan är i alla fall snäll. Jag är också snäll. Men så grymt envis. Men Björn är väl också relativt envis. Jag vill inget hellre än att jag lånar pengar då. Men så det blir ingenting av med det. En och en halv miljon. Han har faktiskt vissa bra idéer nu. Kom över då och berätta om dem för att jag är idel öra. Han vill att du kommer över själv. Det finns väl andra borgenärer om det nu ska vara så nödvändigt. Nej, nej, nej! Jag har haft en olycka i Viskan vid långhuset. Allt väl? Här är det bra. Jag har lite ont i ryggen. Men annars är det bra. Försvinn! Pappa kommer ju att bli rasande! Han blir ju rasande vad jag än gör. Så det är för oss. Jag lovar att skriva på papperna. Jag föreslår att vi ska träffas på bron. Kan inte du hämta den där godispåsen som står där inne?